finns Gud? Filosofen William Lane Craig säger ja, och det här är hans argument. Allt som börjar existera har en orsak. Universum började existera, alltså har universum en orsak. Så nu när vi vet att samma regler kring orsak och verkan som gäller i vår närhet också gäller i och utanför universum och för universum självt, så kan vi konstatera att det är Gud som har skapat universum. Utpekandet av Gud är förvisso lite svajigt, men själva argumentet försvarar Craig grundligt. Att allt som börjar existera verkligen har en orsak är inte helt självklart. Det som tenderar att rimma med vårt sunda förnuft i den värld och den tidsrymd och den skala som vi har utvecklats i behöver inte vara sant i alla tidsrymder, i alla världar och i alla skalor. Och inte ens då behöver en orsak vara en tänkande entitet med ett planerat syfte. När ett träd faller så kan det vara någon som har sågat ner det, men det kan också vara vinden. Det är också svårt att dra några slutsatser om den övernaturliga världen baserat på våra erfarenheter från den naturliga världen. Och vi kan inte vara säkra på att universum verkligen började att existera med The Big Bang. Det är en horisont som begränsar vad vi kan studera. Så helt oavsett vad Craig säger så kan universum ha eller inte ha en början. Universum kan ha eller inte ha en orsak. Universum har förmodligen ingen skapare med hänvisning till Ockhams rakblad. Det förföriska med Craigs argument är inte kvaliteten, utan tanken på att den slutsats som man har kommit till helt utan några argument alls av någon anledning skulle visa sig vara sann, nämligen att Gud finns.